det funkar bra. Jag tror att E-kvadrat som bråkade med capturing så att det inte gick att capturea spelet. Men jag löser det på annat håll. Så just nu är det warm-up som ni kan se. Kartorna som kommer bli kommer att vara... ska se... Overpass, Inferno och Cache. Och så ska jag ta upp spelet igen så att folk ser. En warm-up. Så... Vi säger hemskt mycket om ursäkt för breaket i streamen, men spelet vill inte capturas så jag var tvungen att lösa det på annat håll och det innebär att jag var tvungen att starta om streamen. Jag var inte beredd på att EX skulle sabba streamen. Ja du. Ja. Nej, jag är tvungen att stänga av streamen lite snabbt för att fixa med en capture så att det ska nog funka snart. Så. Det verkar som att vi är en bot för mycket i varje lag. Ja. Bra. Så. Nu startar vi om 2 sekunder här. Yes. Nu börjar vi med knivrundan så får vi avgöra vilken sida vi ska börja med. Så i Dankmember så har vi Ludino, Sengs, Macke, Hayes och Lulz. Och i motsvarande lag så hittar vi, i motsvarande laget så hittar vi Lord med Diabolik, Saintly, Pajulla, Fryxel, Mikko och Molle. En liten friendly kniv fight. Yes. Vi ser vad som blir avgörande här. Det ser ut som att Dank Memers tar den här. Det ser väldigt mycket ut så, det kan ändras. Dank Memers vann ju knivrundan så då får de avgöra först vart de vill köra. De kör en stay på CT. Det här var ett bra val. Då är vi igång! Det ser ut som att bomben kommer pusha B. Vi har 3 stycken terrorister som går mot lång. Ska se här, då har vi Saiyajin som är Diabolik. Med en Glock och vi har Kevlar på samtliga terrorister och vi har en decoy.
Vi har också Kevlar på samtliga CT:n. Du ser, vi har Pajula, Sentley och Mika Molle som rör sig uppåt mot Arlong. Där har vi... Kan det vara en splitt här? Där fick Hayes ett riktigt fint HS på Flyxel. Mika Molle kontra med döda Macke. Vi har Ludino som går playground just nu. Han är nära T-spawn alltså. Ja, han kommer upp i ryggen. Ska vi se om han lyckas ta dem i ryggen nu då. Sengs får ta på Mika Molle, Pajula får ta på Sengs. Hayes byter ut. Monster. Ska jag se, vet Cetis om att den ligger monster? Det verkar som där för Ludino roterar. Vi har Sentley och vi har Pajula kvar på B-site. De kommer ut från logga. Pajula sätter fint HS på Lulz, får se vad som händer på den planten. Lite aggressiv första Pajula där, och om han får ångra det. Ja, han får ångra det. Och vi har Ludino. En mot en ensam Sentley, så två mot den. Ska vi se om han får tag i bomben. Och där fick CT sin första runda. Ska vi se, kommer T att forsa eller kommer de att köra full eko? Vi ser en MP7 på Ludino, vi ser en UMP, vi ser en MP9, vi ser en M4 och en till UMP mot Tech 9 och MP250 och en Deagle. Det här kan bli spännande att se om de kör aggressivt eller inte. Ja, det är ett aggressivt push från Ludino här i låga. Jag har lite prefire genom smoken här på Monster. Ska vi se, vad KT gör han nu? De spelar ett passivt just nu. Bomben är fortfarande kvar uppe på A. Det här kan bli en fight mellan Ludino och... Och de får dö på Ludino ner i mörka. Ska vi se, kan de hitta Sengs här nu? Ja, det är lite teamfire där, men de får dö på Sengs. A-siten är clear for the taking. Bara en CT kvar där. Vi hittar Hayes, kommer upp nu från låga. Ska se, 2-5. Väldigt bra anti-eko där från terroristerna. Vi ser, kommer han... Ja, de fick honom. Flyxel får dö på Hayes. I låga, Lulz måste springa och savea. Ensam kvar mot 5. Kommer han lyckas? Ja, han får dö på Diabolik, en till. Och där får Pajula dö på honom med en headshot. Okej, så står 1-1. Och CTs har tyvärr inte råd att köpa nu, så att det blir nog en eko för dem. Vi ser en CZ, vi ser Deagle, vi ser 5-7, vi ser granater och Kevlar. Och på T ser vi AKs och Karl och M4-or. Och en MP7. Aj, dåliga granater. Kan den sabba för dem? Om vi flashade på lång, det är alla på A-lången här. Och vi ser en stack på B, känns det som. Ja, en liten stack på B där och sen så kommer alla på lången här. Vi har en CT som står på A. Och det är Lulz som står där. Och nu märker han att det kommer upp smokes. Och se om de roterar. Det verkar som det. Det kommer två stycken i toalett och en som kommer underifrån från B. Nu ska vi se. Ja, terroristerna pushat ut. De smokar och de lägger planten där. Ska se, hinner de? Det blir spännande. Det är tre döda nu från CTS. Vi ser nu, och där kommer smoke killsen. Två stycken från Diabolik. Och där drar alla T, så att, det är en windrun för Dank members här. Vi går fram och tillbaka. Ska vi se, du hördes lite dåligt där T, så jag försökte höja dig, så hoppas det hörs bättre där. Ja, vi märker väl när... Annars ska jag få prata lite högre. Ja, pröva att skrika, jag kanske hör bort ifrån dig. Ja, men det kanske. Och se, och nu blir det en köprunda ifrån båda lagen.
Saintly sitter dock på en tech 9, så att det är en quasi buy här, två tech 9s. 3 AKs mot 2 AKs, 2 M4 och en MP9. Börja med att smoka av gula. Ja, det kunde ha varit en bra granat där. Från Haze. Så nu kommer pushen här på monster. Pajula pika fram, ska se om han får tag i någon. Kommer han spotta Macke vid tunnorna? Ja, och det gör han. Men Macke kontrar. Macke får dö på Diabolic också. Mikko Molle här på gula. Där dog Fryxell på gula. Det är Mikko Molle. Vi ser här. Hej! Och där fick CT dö på Mikko Molle och Sentley. Så vi går på 3-1 nu då, för CT. Tänk mig, men förlorade inte en enda person där. Det var väldigt bra gjort av honom. Och ekonomin ser väldigt dålig ut nu för terroristerna. Vad är planen? Hur ska de kontra det här? Ja, terroristerna köpte, i alla fall Frix köpte en P250 och Kevlar. Se vad de ska göra med den. De... Det ser ut som att det blir en B-först här. Och det blir total rensning av en ace av Macke. Ja, den där P250 kom inte till nytta alls. Det var lite synd. Den var fin att kolla på. Ja. Jag ser, nu kommer första AV in i spelet här från Sengs. Mot 5 stycken AKs med kevlar och granater rakt genom alla smokes. Vi ser molotovs på majoriteten av alla CTs. Vi ser aggressiv push här från Haze och Lulz på B. Diabolic pushar ut monster. Får död på Macke. Ringde han åklagaren. Vi ser fem pers på B nu då. Vet de om att Haze kommer i ryggen på dem? Det är frågan. Vi har Lulz för gula. Där dör... Ja, där dog Haze. Vi har Sengs med AVN uppe och där får Sengs död på Tsai. Diabolic. De försökte göra en boost på A, men den kom lite för sent. Ja. Där får se, Ludino får död på både Saint och Pajula. En mot en. Kan Ludino göra här med 5 HP, och där dör Ludino. Bra försök av CTS. Terroristerna tar igen det här en runda. De kan men... gå på en full buy fortfarande. De kan gå på en full buy, men ekonomin ser hård ut just nu på både T-sida och CT-sidan. Framförallt så vann terroristerna där, men de förlorade väldigt många spelare på det där. Ska se, ser vi 3 pers samlas på B nu då? Mikko Molle pikar monster. Vi har Ludino som står uppe vid A-mid. Pajula. Vi har Dank Members, eller har vi? Vi har Lulz. Saintly borta vid Fontaine. Jag fick en kill i Connector. Kommer de kunna pika connecten här nu? Bomben är uppe vid fontänen. Bomben rör sig bakåt mot B. Ska Mikko Molle och... Vad sa det? Det var Fryxell och nu kommer snart också Pajula i rumpan på dem här. Jag hjälper till. Vi har 3 stycken CTs ute i mid-connecten på B. Pusha monster? Eller ser du att de pushar lite monster här nu? Sen nu roterar de uppåt här. Eller var det en fake rotation? Där kommer smoken. Och vi har Molle dör nu på B, Saintly och Pajula pushar in. Pajula och Macke delar kills. Vi har Sengs och vi har Haze kvar på B. Vi har Lulz uppe på höga. Kan Pajula göra det här? 3 mot 1 mot 4 till och med. Och där dog Pajula. Så 5-2. Ekonomin ser väldigt ansträngd ut för T nu, så jag tror vi kommer att få se en eko här. Och vi har granater och kevlar på samtliga CTs. Vi ser en AV fortfarande på Sengs. Sengs håller lången, så vi ser att vi har terroristerna som verkar aggressiv push på B. Och ser en boost där. Saintly tagen från tunnor.
se. Kan Lulz få en törn på Lulz? Och Pajula får dö på Lulz i vattnet. Hej Spiket aggressivt, har de sett Macke i vattnet än? Och Pajula själv, ah där dör Pajula. Så 6-2 till terroristerna, eller till CT. Kan inte terroristerna. Ska se, vad ska terroristerna göra nu? Jag har en till eko här. Vi ser Glocks på samtlut om en som kör Tech 9. Det ser ut som att det blir en aggressiv push på A. Rakt igenom smoken, ingen som bryr sig. Vi har 3 CTs nere på B. Så kan det här vara en effektiv strategi? Men ser de CTs som dyker upp i rumpan på dem? Nej. Och Ludino tar dem båda två bakifrån. Pajula springer upp A-lång. Själv en mot 4 stycken CTs. Det är ett mönster det här. Kollar han bakom sig troligen. Nu har vi en CT som pushar upp på honom bakifrån här. Det är Macke. Jag ska säga, Pajula har hört honom. Och flicken missar och det får han ångra starkt. Macke får död på Pajula och därmed går AVP:n över till CT-sidan. Ser vi AKs rakt igen och nu är det på T-sidan. Mixade vapen på CT. Ser en smoke på B-connector. Smokes A, de flashar igenom, pushar. Och snygg 360 där, men vi får även en friendly kill där från Diabolic. Jag har... som dödar Diabolic. Ja, så har vi Ludino i connectorn som får dö på Fryxel. Vi ser en 3 mot 4 här. Pajula pushar A-long. Frågan är om Seng är beredd på det här. Seng står och tittar just nu mot A-long. Där dog Pajula. Micke och Molle står i WC. Han vet nu om att Seng står vid bilen. Och Micke och Molle får dö på honom. Jag kommer bara säga Micke här efter. Har de sett CT in i bank? Nej, de har inte sett Hayes i bank. Micke fick ångra sig där. Och så har vi Sentis som är själv nu mot 3. Bra, bra försök där för plant, men tyvärr så var Lidin och säger nej. Du hörs fortfarande tydligen dåligt. Så jag ska pröva att höja dig lite till nu, Theo. Gör så där. Change volume. Så, och sen så prövar vi att sänka spelet lite. Du är på maxet, du ska höras. Ska jag höras nu? Nu ska du höras. Det är frågan. Ska vi se, vi har fått... Sain död Sengs, döda Sain. Vi har Hayes döda Sentley, Micke Molle död, Pajula har fått tag på Sengs. Vi ser Sengs, Pajula flashar, får de död på... Ja, de fick död på Hayes. 2 mot 3 då, ska vi se. Terroristerna verkar pusha tillbaka. Kan det vara en fake eller vet sitt, känner CT till det här? Ja, bomb går tillbaka lite smygandes och... Vem är det där? Det är Fryx som går mot lång. Det här blir spännande. Märker de fejken eller kommer de att rotera? De pushar tillbaka mot A, Pajula kommer utanför WC. Står vi i Flarbots och vi har Fryxa som kommer AV från A-long. Där ligger bomben och därmed så kommer då Macke rotera. Fryxa såg Ludino och han sätter en fin headshot. Men Lulz säger nej. Och därmed står det 9-2 till terroristerna. För Dank Members.
Då har vi en AV på Diabolic, vi har AKs på samtliga terrorister och M4 och en AV på CT-sidan. En Sentry flashar in från Amid. Från Fontän. Sen hittar vi Hayes lite längre fram på A-lången. Med väldigt aggressiv position vid sten. Ludino får dö på Micke. Ute vid Playground. Eller var det ballongparty? Det var nog ballong. Jag tror det också var ballong. Mitt fel. Vi ser väldigt stor närvaro av CTs fortfarande bak vid connector. Frågan är om CTs har insett att de behöver spela lite mer försiktigt eller om de inte riktigt vet hur de ska kontra Dank Members nu, för det ser ut som att Dank Members har ganska dålig ledning. Ludino ligger ner på 16 HP och Fryxell pushar framåt. Förlåt, 15. Vi ser en push från WC nu av Sengs. Mackes... Pajula, då är vi gula. Ser ut som att bomben roterar... Nej. Slutar som att bomben roterar tillbaka mot B. Macke håller fortfarande monster. Hayes kommer ner i ryggen på B-sidan, på T-sidan. Vi ska se om Hayes är med här. Mot Diabolic. Och han vänder sig helt fel, den timingen då, så att får han ångra. Och där får CT vinn på rundans tid ta slut. Det är bra, du hörs nu Theo. Men det var bra att jag hörs nu. Vad bra. För att du känner dig ensam och ignorerad. Eller så är det du som känner dig ensam, jag tror att du inte har någon att prata med då. Vem vet? Dun dun dun. Ska se, får vi se en halvbaj här? Nej, vi har kevlar på samtliga terrorister, vi har en teknik och där dök teknien från Fryxell. Oh, den var nära. Nästan den haxen där från Slängs. Ja. Det är en poplash här också. Och se från personen från Sengs, kommer ut i ryggen här på Micke. Han märker inte sentry i ryggen, men det var fortfarande en smidig push. Vi ser 3 mot 2 nu. Vi har 2 CTs nere på B och vi har en CT på A-site, eller Lutz som är på A-site. Två mot 3, där Mollen kommer att stoppa upp dem lite. Den Molling landar nog inte där det var tänkt. Och där fick Lust tag i Sentley. Det är bara Diabolli kvar nu då. 2 mot 1. Vi får se vem som han ser först. Eller kommer CT ta det här väldigt lugnt och försiktigt och låta honom komma till dem? Ja, väldigt sneaky peek där av Diabolic, men den lönar sig inte. Jag ber om ursäkt, jag har uttalat namnet fel lite. Det är inte Dank Members, det är Dank Memers. Ska vi se en halvbuy nu från T-sidan ser ut som? Nej, de köper upp sig mot AKs och Kevlar. CT-sidan ser ut att må lite bättre, men inte ekonomiskt också. Ser ut som att de går för en bil. Aggressiv pushar Macke här, får vi se en till Leisa Macke, han får dö på Fryxell. Pajula pekar fram och där fick vi en till av Micke. Han får tag i Sentley. Men Diabolic säger nej och där dör tyvärr Diabolic och vi har en till win för Dank Memers. Men Macke fick en 3K och sen Lurz fick en 2K då. Ska se, sista rundan nu. Nu måste Lord ta tag i det här för att det ser mörkt ut. Inför CT-sidan. Ja. Ser en boost här nu från Dank på B. Vi har
ganska hög presence nu på... Och Dank får tag i båda två där från bossen. Från connector. Pajula pushar fram och går mot monster. Vi har Felixel kvar i låga. Micke pushar fram gula. Macke håller monster med AVP. Och vi ser här Hayes håller gula väldigt kort. Men han vänder sig om i fel tillfälle. Och Micke sitter fan tvångad där. Men Lulzi kontrar tillbaka med att plocka målet. Felixel ensam kvar vid gul. Sista rundan. På nästan. Nästan haxa där och Sänk säger stopp och där har vi då halvlek. Ser vi bra halva av Dank, bra spelat av Lord. Nu är det sidobyte, ska se hur Lord ska ta det här om de kan ta sig tillbaka eller om det visar att Dank har det här. Nu ser vi Glox och Kevlar på samtliga i Dank och vi har Kevlar rakt igenom på CTS. Vi ser fyra USP och en P2K. Har vi en push här i låga, Dank får tag i Fryxel. Väldigt aggressivt där. Ja, starkt närvaro nu på B-sidan. Macke får tag i Pajula. Sentry kvar ensam i vattnet. Sen får tag i Macke, men de kontrar igen mot flöpa. Det sängs och lulls. Då är det bara Diaboli kvar nu, ensam mot fyra. Och Ludino säger nej och, den går in på runda 14. Kommer vi få se en force nu då ifrån kantiterroristerna. Se här nu, om vi har Diabolic är redo för den här pushen nu på A-sida. Missar Lult som pikar på långparty. Där hittar de varandra. Skotten connectar inte. Vi ser att både Mac och Sengs är döda på T-sida. Vi har fyra kvar på CT. Den informationen där från B-pushen den visar att de indikerar på att de pushar mot A. Se om Hayes här är beredd på att Micke står bakom hörnet där till vänster. Svar nej, Micke tog honom men Lutz kontrar. Med en USB plockar upp AK'n. Vi ser Diabolix håller kvar dem och där kommer Fryxel och skjuter Lutz i nacken och därmed tar de sin första runda på länge nu då. Tio, du är väldigt tyst. Visst är jag. Ja. Jag tycker att du gör väldigt bra casting själv, så du kan fortsätta så. Så du bara in lite till och från. Sitter och lyssnar på min vackra röst. Visst gör jag. Ska vi se här, vi har tre CTs ner mot B. Och vi har terroristerna som är i låga just nu, de kommer upp connecta mot mid. Och över till Theo. Ja, men vi har ju två stycken terrorister, tre till och med. Vi har tre terrorister i toalett och bomben verkar pusha framåt. Vi har nummer fyra som är då Hayes mot nummer noll som är Micke som är på lång, precis blivit tagen av Hayes. Vi har två stycken terrorister som pushar A-sajten och vi har fyra stycken. Vi har femte personer som fortfarande är lite i toalett och kollar bak till som då Pajula kommer att komma. Så se om de har på honom. Popplash här. Springer därifrån. Vi har Sentry, heter han ju, tusan. Han fick en HS genom nacken och Lulz tog Pajula innan dess. Och där vann då terroristerna sin 15:e runda. Och då har vi en quasi-buy här från CTS. Vi ser en M4, vi ser en P250, en CZ, en till M4A4, en till P250. Kevlar på samtliga, tre stycken med helmet. Det är en väldigt desperat buy det här. Det här är en ruskigt desperat buy, men det är fortfarande en viktig buy. Fryxel får dag på Sengs. Hayes pushar A-long för att se om han kommer möta Molle här. Molle jumpar och pikar honom. Molle blackar tillbaka med smoken. Vi har två terrorister närvarande på A-long och där får Hayes tag i Micke.
Och Mack har tagit på Jula och säger en kontra med Dado Hayes. Ska se, de ser nu att de roterar upp mot B, så får vi se en rotation från CT upp till B. Vi har Ludina kommer ut från VC, vi har Lulz på A-lång, så har vi dessutom Macke på A-lång. Planten kommer ner nu på default. Lulz får tag i Fryxell och Sente kvar med P250, ska vi se ett mirakel här? Är det Magic på gång? Sente får tag i en M4. Sente får tag i Lulz. Se, det är lågt HP på både Ludin och Macke. Måste göra någonting snart. Annars är det ett GG. Han har ingen diffuse hit och alla är låga. Och där vinner Dank sin första match. Och det blir 1-0 till Dank. Är vi över redan till nästa bana? Ja. Det här går snabbt. Ja då. Det drar. Inferno nästa. Jag har för mig att det var nästa. Ska jag dubbelkika alldeles strax. Oj, jag ska inte vara där. Jag ska in i spektrit. Hamnade du fel? Jag hamnade in i terroristernas spån. Det kändes väldigt jobbigt för jag är inte så bra som de här spelarna. Jag ska nog inte vara med i matchen. Jo, jag tror du kan ta det här. Vi ser warm-up nu då. Så jag hoppas att ni har det trevligt i chatten. Era casers är crowdlad89 och It's Tidy. Och ni kan även hitta It's Tidys länk nere i informationen på streamen. Gillar hur alla är så modiska och verkligen springer mot varandra och skjuter allt vad man orkar bara för att få en kill. Ja. Du kände väl inte till det här warm-up ace och sen så när jag väl är inne igen så spelar man riktigt kast. I alla fall jag känner igen det där från matchmaking. Jaså, ja, nej, det brukar inte jag känna. Jag brukar typa ut lite till och från så. Tänk om en hel match kunde vara en warm-up. Ja, det... undrar om det hade varit dåligt eller bra. Vem hade vunnit i så fall? Saknar vi en spelare eller? Ja, det är bara warm-up rakt igenom. Ja, de startar väl när de känner att de känner sig redo. Och hoppas att det blir ganska snart då. Alla är ju inne som sagt. Kanske hissepaus, dricka, kanske en Red Bull som ska öppnas. Alla vet att gamers dricker monster. Jaha. Antingen där eller så är det billig läsk, billig energidrick, att du som Eurohopper eller en sån här Power King. Vi män som dricker Red Bull, vi behöver inte ha såna här monster och... Nej, vi män som dricker Red Bull, vi jobbar. Ja. Vi har ett vanligt jobb. Vi sitter inte hemma hela dagen och spelar. Nej, men man vill, vi ser lite fina bunny hops här från Diabolic. Den vaknar Hayes till liv i alla fall. Ja, tror du att vi ser någonting extraordinärt som man inte brukar se på matchmaking? Vadå? Det är någon boost, superboost kanske någonstans, eller tror du att någon får en
Happy Ace eller någonting. Alltså det var ju nästan en riktigt snygg wallhack där på overpass genom connectorn. Ja, från sänk. Ja. Från sänk på Pajula var det nästan. Jag tror det var millimeter där. Ja, och får vi nu se. Har de ju tydligen fixat hitboxen, så vi får väl se hur den är. Och Mikko Molle står och kollar på en målning och nu ändrar lite på målningen. Väldigt intressant. Sen Ludino vill inte att det skulle hända så. Man förstör hallå. Inte en fin målning. Det är en italiensk målning, hallå. Det var väldigt ovanligt. Granater i warm-up. Ja. Ja, snygga quizcoves här från Macke. Ja, det var nästan en one-tap där. Jag har precis glömt bort att man ändrat ljuden för hagelbössorna. Jaså? Ja. Och samma sak gäller för Negev och M249. Ja. Ja, nu verkar det som att terroristerna känner sig redo, undrar en tankchanke. Okej, vi fick precis veta att Sengs är ute och röker. Inte bra för eran kropp, gör inte det här pojkar. Och tjejer för den delen. Men han verkar vara tillbaka nu i alla fall så. De snygga headshots med CZ-an där. Ja. Vi ser om de startar någon gång här. Nu så. Nu kommer knivrundan här om 30 sekunder. Så. Får vi se några riktigt snygga noscopes med knivarna nu då? Alltså jag vill ha en 360 noscope. Definitivt. Annars går jag härifrån. Eller en wallbang. Ja, en B-skript kanske. Även det. Ska jag se. Och det ser ut som att knivfighten kommer att ske i mitten. Så en aggressiv push från Dank i alla fall. Kontrar, två. Och det ser ut som att det blir Dank som vinner denna knivrumba också. Och Dank säger att de vill stanna CT. Vad heter de? Var det Dank Memers eller var det Dank Members? Memers. Nu ser jag, saknas ett B för Members. Jaha. Ja, ja, ja. Lätt missuppfattning, jag gjorde samma fel själv. Eller så det bara... Kan det vara lite mimare? Ja, men det känns tryggare att bara säga Members. Det är låter, det går mer naturligt. Men det går snabbare att säga members än memers. Ja. Eller gör det. På senare har vi Hayes och Hayes en aggressiv push på mid. Han hör att de pushar upp second mid. Han får se på taget på Jula. Där vänder de sig om och börjar skjuta mot Hayes. Så den aggressiv A-push. Frixel får tag i Sengs, men Ludin och kontra in med Frixel. Ska vi se om Lud får tag i Stently som står uppe på appen. Sentley pikar där och där dog Sentley. Så första pistolrundan går till Dank. Memers. Eller ska vi säga Dank för att vi inte ska säga fel. Memers och Members, jag vet inte. Vi säger ja, Dank. Ja, vi säger Dank. Jag menar, sen är Nipp, inte Nina sin pyjamas. Men vi kör på Dank. Det är... Snabbare, simplare. Vi ser en Deagle, vi ser fyra Tech 9 på T-sidan. Får vi se en split eller blir en aggressiv push på B. Där fick Sängshager bomben på mitt, så det är väldigt viktig information för CTS nu då. Vi har två CTS som pikar framåt ner med bananen.
Centrum för dagpolitiken uppe i mid. En HI där gjorde inte allt för mycket skada. Jag sänks upp i appa. Jag har lulls upp på balkongen i appa. Hayes kvar bananen, står med sin taser. Eller sus som också kallas. Macke roterar precis just nu, Raceway. Går upp mid arches. Tank får tag i Micke med en fin lag HE. Kommer piken här från Frixel. Vi har en rotation tillbaka till B. Dank och Hayes är själv på B. Mot Diabolic och Sentley. Diabolic blir dödad. En Deagle, vi har en väldigt bra eko här från T-sidan. Kan se att ta tillbaka det här. Frixel får tag i Sänks. Tekniken är livsfarlig i rätt händer. Dank får tag i Sentley och Macke. Då är det bara Frixel kvar med 1 i HP. Ska han ta det här? Ja, nästan! Han fick nästan tag på Lulz. Men Lulz kontra med en MP9. Så Dank tar sin andra runda. Men i och med att Rissner fick en full plant där så innebär det att de kommer kunna köpa fullt nästa runda. Så vi ser en Deagle, en 2P250 och ett par Glocks. Och en Kevlar på T-sida, sen så har vi två M4, en UMP, en MP90 och en MP9 på CT. Kevlar rakt igenom, vi har även granater. Aggressiv peak från Macke på bananen. Och sen till där nere lagets HP lite grann där. Vi ser en väldigt försiktig peak här från Pajula från T-Ups mot Ups. Kommer CTs vara beredda på den här pushen nu från Appa. Ludinen som håller boiler. Sänk som håller balkongen på en väldigt udda vinkel. Vi får ta på Micke. Där kommer flashen, där kommer Pjula och Pajula pekar fram. Vi har en Ludino. Sänks blockar Frixen från balkong. Och så kommer Lulz avsluta jobbet med sin MP9 där. Gjorde processen kort. Men nu har vi ekonomi här från T-sida så nu kommer vi få se en vapenrunda. Väldigt intressant position där av Sänks att hålla balkongen på. Ja. Det ser ut som att Macke och Hayes kommer köra med sina SMGs fortfarande och vi har full buy från terroristerna med hela kittet. Verkar som att de pushar upp banan. Vi har i alla fall Pajula som är ganska långt upp, nästan vid bilen. Vi har också Diabolic som är fortfarande i second mid. Ser jag nu Pajula gå fram mot gula bilen. Kolla sandbags, ingen bakom sandbags. Jag har lite prefire genom smoken. Jag har fortfarande 3 CTs på A-site. Jag har en crossfire här från Hayes. Och Macke. Vi ser re-smoke. Nästan träff där från Macke på Micke. Jag har prefire genom smoken men verkar inte connecta. Och så har vi Frixel som är kvar i second mid. Och snart ser en peak därifrån kanske. Så har vi dessutom... Jag ska se vem jag hittar här. Vi hittar Pajula i underground. Frixel peakar snart upp mid. Kommer det bli en A eller B-push det här? Det är frågan. Där kommer smoken på smoke avboiler. En flash. Till flash. Så är det en fake kanske för att få dem att rotera? Men... vi får se Pajula och Frixel dödar varandra uppe på B-sida. Pajula och Sänks mot varandra. Sänks får tag i... Pajula får tag i Sänks. Macke får tag i bomben på B-sida. Micke kommer i ryggen på honom. Se, kommer de kunna hitta Hayes här nere bakom Orange Box? Hayes peakar. Han har Pajula och Macke mot sig. Micke mot sig. Och där gick tiden ut. Och Pajula får tag i Hayes.
Så vi har en semi-buy här från terroristerna och vi har fortfarande en SMG på CT-sidan. De var nog hårt de där SMG-erna. Ja, han vill spara väl upp lite pengar. Moneymakers. Så ser vi har Tech 9, vi har en MP7 va? Till Tech 9, en AK på T-sidan. Aggressiv push från Hayes här. Men det är för sent, T-sidan är redan uppe på A-site. Och Sentley och Ludino går ner. Hayes kommer här från short. Kommer han se Sentley nere i pit? Eller kommer Diabolic hitta honom först? Så har vi Macke som kommer upp från library. Och där dog Macke. Så 4-1 till Dank. Det står 1-0 till Dank i kartor. Så vinner de denna så har de vunnit denna tävling. Vi ser full buy från båda lagen. Vi ser en matchsjua från Hayes. Ska se om man kan göra nytta av den. The Moneymaker. Vi ser en lite mer passiv setup från T-sidan. Vi har Macke och sen så har vi Hayes på B-sidan. Hayes med svaggsjuan där, så det är nära och nära håll. Hoppas kan jag nytta med den. Ludino som får en kill på Fix i Apartments. Som sedan backar av och Pajula får en kill på Sängs. Vi har Lull som står uppe i Appa, vi har Pajula som är uppe i, på shorten. Hittar precis Ludino uppe vid pit. Men Lulls kontra Pajula ner i boiler. Vi har Micke här som springer uppe i Archers. Men Ludino var beredd på det. Tejsen på B som kommer och får en, men inte får fram sin shotgun. Men där kontrar Macke och säger nej, Macke ska inte få den planten. Diabolic ser inte på den planten, för Macke är den som dödade honom. Får vi se en force här från T-sidan. Yes, vi ser två AKs, en Tech 9 och en P250. Tre Kevlar, vi har en full buy med granater och Kevlar på CT. Lull spikar Apartments, vi har en aggressiv push på... Vi har Hayes blockar två genom smoken. Så har vi Fryxel uppe på A nästan. Kommer han hitta Ludino här? Kommer han hitta honom som är bakom där? Ja, Sänk stod honom i ryggen. Sen vi plockar Dank eller Macke hårt i huvudet genom smoken. Väldigt fin smoke kill där. Lulz kommer tillbaka i ryggen och kontrar Pajula. Och Lulz får även ta på Sentling. Det känns som att Lord behöver steppa upp där lite. Ja. Och se vad de har för något. Blir det en force eller blir det, ser ut som att de forcear Technius, Kevlar och P250s på T-sidan. Ett par granater, inte mycket att röra sig med. CTs andra sidan, de fortsätter med sina SMGs. Som de har gjort effektivt. Macke med Avin på bananen. Men vi har ingen närvaro med frontes i bananen. Macke möjligtvis, Micke och Molle möjligtvis som står och pikar ibland. Jag fick sälja upp i Appa. Och sen för Appan så hittar vi Lulz som håller quad. Sprayar genom smoken. Skotten connectar med Sentley. Vi ser, Pajula plockar Lulz uppe vid... Nej, Ludino uppe vid Graveyard. Men här kommer pushen från Tess från B-spawn. Diabolic plockar Sänks. Ska vi se, här kommer Macke och pikar. Pajula sätter en fin headshot. Får andra båda, ja! Pajula plockar båda, den här tekniken är livsfarlig. Så vi hade en bra force där från T-sidan. Vilket tvingar CT-sidan att hålla tillbaka sina pengar. Så vi ser bara pistolen nu från CTs.
Vi har 4 AK och en AV på T-sida och full uppsättning granater. Pace gör en aggressiv push på Jabolik. Micke kontra tillbaka mot Macke. Frixell dödar Dang eller Lino. Vi har Hayes kvar i bananen bakom bilen med en CZ. Lulz upp i boiler, så har vi Sentley som står i second mid. Tillsammans med Micke och Molle. Pajula kvar nere i T-slope. Lågt HP på Hayes där med sin CZ. Sängsa får tag i en AK. Det ser ut som att vi ser en B-push här nu från T-sidan. Är de beredda på att Hayes står bakom planket vid gula? Där plockar Pajula Hayes. Inte ett skott han fyra av. Så, sen smakar av bananen. Vi har Pajula som ställer sig på tunnan ovanför corner. Lulz försöker plocka Micke genom smoken med Digen, men skottet connectar inte. Vi har en flash. Kommer det se ut som att de tänker savea? Men Lulz har bestämt sig för att nej, vi savear inte. Han har bara en Digel. Kommer han försöka sig på en ninja? Nej. Pajula säger stopp för det. Spännande det här. 6-3 till Dank. Vi har fullback från båda lagen nu. Så vi har 4 AK, sen AV och sen så har vi en AK och 4 M4-or på CT. Granater och kevlar på båda lagen, så att inte en SMG att se i sikte. Och det är 3 stycken CT som inte har hjälmar på sin kevlar. Tänkte säga att det är ganska bra drag att spara pengar på i och med att AK fortfarande är one hit kill i huvudet. Oavsett kevlar eller inte. Väldigt passivt hållt här från CT-sidan. Frixell nere i T-stairs. Vi har Micke och Molle uppe i mid. Sentley och Hayes utdelar varsin kill. Hayes kör en aggressiv push på banan. Se en flash från Micke. Men vi har en A-push här nu då. Där. Ludinen plockar Frixell smoken. Lämnas med 12 HP. Sängs och Pajula utbyter kills. Diabolic. Vi har 2 CT kvar på A-sida. Frågan är om CT är med på den. Och där plockar CT sin 7:e runda. De håller hårt de här killarna. Ja. Det känns som att... Det känns som att Lord behöver komma upp med en ny idé. Ja, de behöver komma med en ny strat så kan ta sig förbi. Jo. Och där hörde man... Sen lite snabbt diskutera ingame. 3 AKs och 2 stycken T9 så där... Ja, jag kan säga Percy mid där. Som inte gjorde jättemycket nytta. Vi har lite skador på Sengs och Lultz, men inte mycket mer än så. T-sidan däremot förlorar vi betydligt mycket mer där. Vi har 3 AKs och en Tech-9. Kevlar med helmet på samtliga. Vi har ingen utility på Sengs. Vi har några smoke, vi har några flashbangs, vi har mollys. Vi har smokes på alla respektive T-sidor utan Sentley. Ska se om vad Pajulas plan är här, om det är meningen att han ska lurka eller ta dem när de roterar. Micke uppe på vagnen, ska se om han plockar Hayes när Hayes spikar. De hittar varandra, skotten connectar.
Macke som håller crossfire, sent till plockar Macke. Vi har en flash in, så har vi en push in på B. Micke in först, sent licens, kommer på jula efter. Hej står och håller vi orange box, så ska man plocka dem. Vi får en kill där, men utbyte snabbt för sentlig. Planten landar där. En CT's kommer ruins, Pajula. Ska se här. En Lulz får in killen, vi har en Molly där, sentlig gömmer sig bakom fontänen. Blir flashad, Pajula dör och där går alla TNs ner och där kommer åttonde rundan för Dank. Vem skulle man säga MVP i det här gamet? Det känns som att... Ja, det är Macke skulle jag vilja säga. Ja, Macke eller Lulz alltså? Så aggressiv push från TS här nu på bananen. Dubbelgranat in för att dö på Pajula. Vi har Molly. Det är rena rama grillpartiet här. Zayn försöker prefire, Sentley plockar sänk som försöker pusha upp i ryggen på dem. Vi har en AK och en Tekni på T-sida. Kevlar på båda. 49 respektive 46 i HP, full HP på T-sidan. CT, ja, 97 på Haze då. Mot M4-or, lite utility och bomben ligger. Och där får Dank sin nionde runda. Det ser mörkt ut på T-sidan. Det ser väldigt mörkt ut. De borde få de två sista rundorna här nu så de kan de få start på CT. De behöver de två sista rundorna. Vi har AKs rakt igenom, vi har Kevlar, vi har nästan följt till lite på T-sidan. Vi har M4, en AV och två AKs på CTs. Vi har utility där också. Två granater går ner, Micke dör. Sängs får tag i Fryxel, Diaboli kommer pika upp mid. Sentley sänger Molly på bananen, hejs och... Macke håller hårt där på B. Pajula i boiler. Sänk står och håller den hårt. Redo för den piken. Resmoke här, mid. Pajula blir tvungen att backa på grund av granaten som Lydino kastar. Men han är medveten om att han kommer rakt in i crossfire här, det är frågan. Vi har Saint liksom pushar upp mot bananen. Pajula hittar Lutin uppe på balkongen i Appa. Går ner boiler, blir nästan flashad där. Vi har alla respektive T-sida uppe i mid nu. Väldigt försiktiga peaks här. Vi har Diabolik liksom pushar upp mot Arches. Ska vi se, får vi se ett mirakel eller kommer Lord att sluta rundan med 10-3? Sängs håll i library. Nu kommer pushen på A-sidan, A-site. Diabolik springer in, hamnar i en crossfire. Nu är det bara Sentley kvar och där går Sentley ner. Vi har ingen från CT-sidan som går ner. Då blir det en force-buy här med kevlar och pistoler, några flashbangs, inte så mycket mer från T-sidan. Ekonomin för CT ser fortfarande bra ut. Aggressiv först från CTs på bananen. Men Pajula är beredd här. Pajula plockar två. Bra spelat där av Pajula, han fick ner på två CTs som pushar banan. Så vi har två mot två nu. Vi har Lulz på A och så har vi Sänks upp i mid. Vi har blir en B-planta här. Väldigt snabbt pushat där.
Jag hjular vid träd och sen så har vi Fryx här, så kommer bananen, han är beredd på sänks här. Yes, han såg pipan. Och där går sänks ner. Det är bara Lulz kvar här. Och han dör på Jula, men AK i ryggen. Så att 10-4 nu till turisterna, som tar i kapp en runda. Innebär också att turisterna kan köpa igen. CTS får nöja sig med en halvbar. Vi har Kevlar på alla utan säng. Sänks upp till Kevlar där. Famas, AVP, Auto Shotgun, M4. Kan ju mycket skada med det. Pajula drar piken där, men Macke missar sin AV. Är de beredda på Haze med auton där? Nej! Där dog Haze, och Sentley. Vi har Micke och Molle som pushar Appa. Jag kan lurka dem i ryggen här. Snabb rotation av Cetis upp på B-sidan. Sängs för där på Fryxel. Men det håller kontra snabbt, vi har Macke kvar på A-sidan. Ja, vi har 2-3 här. Vi har Diabolic och sen har vi Micke och Molle kvar. Rismokar. Molotov går ner. Och den pushen där var väldigt onödig. Och där avslutas runda 15. Och det står 11-4 till Dank. Vi ska kan uttala det här, Dank Memers. Dank Memers. Man får tänka på mimare. Kanske hjälper. Match wow. Match meme. Nu börjar då runda 16 och då har vi Dank på terroristsidan och Lord på CT-sidan. Vi har Kevlar på samtliga i Dank, utom Sänk som köpte en Sos istället och en Molly. Aggressiv push på B här nu då, Fryxel och Pajula kvar på B-site, de blir plockade bara två. De börjar huvudvärkar sina kvällen. Macke kontra, Micke kontra med en headshot med USP. Farlig på avstånd. Skjuter han i nacken lite grann. Där plockar Dank sin tofterunda. Ska se vad det blir för buy här av T-sidan. De köper två AKs, en Mac 10. Vi har Deagle CZ Deagle på CTS och en till P250. Kevlar på samtliga CTS. En MP7 till på T-sidan. Och en till AK. Hur ska Lord lösa det här? Ja, Fryxel försöker sig på några one digs här på bananen. Skotten connectar lite grann på sänks, sänks ner på 40 HP. Här kommer piken från Haze. Men Pajula kontra snabbt genom pusha. Pajula plockar Dank med sin CZ. Men Dank kontra den plockar Micke. Diabolic Library här. Kommer han se pushen där från Lulz? Nej. Vi har två CT som pushar där. Från Arch. Sentley kvar ensam på A-site. Han har hört Ludino, men Ludino är redan redo. Fryxel ensam kvar. Snygg one dig av Fryxel. Vi har nummer två där. Från Fryxel. Plockar en MP7. Plockar AK. Men inte beredd på Macke som står i pit. Bra spelat där av Dank. Inte pikar. Och Lord har inte råd att köpa, så att vi ser en Deagle där som högst på köp. Fuck man. Det där fick svar från Ludin, han ska inte kalla honom för Weeboo. Fuck, you are not a god to be.
Aggressiv push här från Dank med Mac 10 och Tech 9. Lockar både Fryxel och Pajula. Gör processen kort nu med Lord. Ludino har sett Macke. Micke. Nu är det basen äntligen kvar. Hur ska Sentinel lösa det här? Plocka Ludino. Men blir snabbt pushad. Och där plockar Sentinel med en kniv. No. Sen har vi en AV, en AK. Vi har fyra AKs. Och en AVP på T-sidan. Vi har M4-or och M5-as på TT-sida, blandat M4A1 och M4A4. Dank gjorde processen kort med Lord där förra rundan. Ska se, nu har vi 2B. Pajula här på en boost, vi har Fryxel som håller crossfire. Har vi aggressiv närvaro på bananen här, det kommer smoken. Det landar countersmoken. Ska se om Fryxel lyckas plocka den smoken. Nej, han backar av. Hade han bara hållit kvar sprayen där så hade det säkert plockat ett gäng. Fryxel plockar Haze som försöker pusha upp där. Ludino pushar fram, kommer upp där. Fryxel, Pajula plockar Ludino. Macke kvar, han hittar inte Pajula i tid utan Pajula kontrar. Bara Lulz kvar, ensam mot 5. Och Pajula plockar honom också. Bra spelat av Lord där. Håller kvar Dank på sin runda 14. Ekonomin ser inte allt för bra ut för Lord. Eller för Dank. Utan vi ser en sovdoff. Vi ser pistoler. Två med kevlar. Och lite granater. That's it. Vi firar där med Micke här träffar Ludino. Aggressivt på A-spel där. De gör effektivt arbete med sin sawed-off. Men bananen ligger... Bomben ligger nere i banan. Av någon anledning så att... nu räcker det bara att Pajula och Fryxel håller kvar det här. Vi ser en push upp från A och en push från T-sida. Och den timingen. Där går Dank in på sin 15:e runda. Dålig timing där. Och se en force buy här nu från CTS. Haze har ekonomi så att det räcker till halva laget. Om Dank vinner den här, då har de vunnit hela den här turneringen och kommer där vinna sina priser. Där går den ner. Det är bara Diabolle kvar här nu, sista rundan. Får vi ett GG och där är GG. Så Dank vinner den här turneringen och... jag hoppas ni har haft det trevligt. Ska se om vi kan försöka få tag i Lulz. För en liten kommentar. Ja, det här var ju väldigt spännande då faktiskt att se. Yes, ska se här om vi kan få tag i Lulz. Så kan han få kommentera matchen. Vi säger grattis till Dank. Som vann det där gamet. Så återgår vi till...
bakgrunden. Ska se om jag kan få tag i Lulz. Där yes. Har vi honom. Yes, dra in honom. Tjena, tjena! Grattis! Tack så mycket. Det var väldigt fint spelat där. Ja, tack så mycket. Ja, det kändes bra det där. Det kändes bra. Laget var samarbetade. Vad tror ni var som gick rätt och vad gick fel? Nej, jag tyckte alla spelade bra. Alltså i vårt lag och ja, det andra laget också. Men alla skott satt. Snacket var uppe. Ja, det är det som behövs typ. Ja, runda 14 där, förklara den. Det var väldigt aggressivt. Nej, förlåt, runda 13. Oj. Ni tog en 13 där. Nej, ni körde den aggressiva pushen nu på Inferno. Vad var tanken? Alltså, vi tänkte att alltså vi, om vi håller dem, eller alltså när vi har hållit dem vissa runder så har det inte gått så bra. För då har en dött åt, i gången nu så här. Alltså, vi har dött en och en om man säger så. Ja, för ni köttade ju bara på där. Ja, vi tänkte att rusha ner dem är... den bästa stratsen alltså. Ja, exakt. Det är våran styrka. Eller alltså, det var våran styrka. De här två gamesen. Så det var... Vem skulle du säga... Vem jag skulle säga är MVP i ert lag? Jag tycker det är Hayes. Du tycker det är Hayes? Om vi frågar Hayes, vad skulle han säga då? Han skulle nog inte säga sig själv. Vem skulle han säga? Jag har faktiskt ingen aning. Det är så svårt att avgöra det. Jag tyckte alla spelade jättebra. Ja, man hoppas att ni har haft kul i alla fall. Ja, det var jättekul. Att det blev av och så. Kul. Ja, framförallt att det blev av efter så mycket krångel. Ja, exakt. Så, nu har ni vunnit den här. Det känns bra, hoppas jag. Ja, absolut. Grattis till er vinnare. Tack. Och ni fira med lite tårta och... Kan ja. Absolut. Skåla med lite monster. Ja, men det blir nog det. Cola kanske. Då frågar här i chatten vad det är för priser. Priserna är följande. Se, nu ska jag kolla att jag inte ser fel. Prinsesstårta från, jag vet inte, Myrorna. Precis. Kanske har det. Så här, första priset är 2000 kronor i cash och cirka 5200 kronor i gear från Logitech. Så att det är lite must, det är tröjor, det är väskor och sen självklart är det äran. Får man inte glömma. Och andra priset som går till Lord är 1000 kronor i cash och varsin Logitech t-shirt. Och har vi några sista ord från dig Lulz innan vi avslutar? Ja, hejs... vill att jag skulle nämna hans suskill. Hans suskill? Ja, han använde ju susen på B-site en runda. Missade precis. Det nej, det såg vi. Han susade ju någon och sen så blev han ju... Ja. Denied, han blev tagen av den andra. Ja, exakt. Killen. Han ville bara... klart att det är inte BM utan han tyckte att... sus är ett vapen i spelet och det är inte förbjudet att använda. Ja. Så att det inte blev, för de skrev ju att det var lite BM och sånt, men bara så det inte blev, vad heter det? Dålig stämning. Ja, exakt. Ja, lite agg kanske där, men alla vapen som finns i spelet är ju där för att man ska kunna använda dem. Alltså, ja, exakt. Till exempel att Get Right använder en autosniper i en turnering. Det får man göra faktiskt. Ja, det får man ju. Ja, men det var lite roligt. Yes, och vad... Jag ska nämna det bara. Så. Yes, och vad vill du hälsa till våra tittare? Vad sa du? Vad vill du hälsa till streamen? Tack för att ni kollade och ha en riktigt bra dag. Hoppas ni följer streamen också så ni får se Cry Out Loud spela lite själv också. Yes, jag får inte glömma att följa Teddy också. Länken finns i beskrivningen också. Så vi får tacka för dig och sen så ska vi ta och avsluta streamen nu. Yes. Så får du gå tillbaka till ditt lag och fira. Yep. Tack så mycket. Tack så mycket. Hej. Hej. User disconnected from your channel. Så, det... Vad säger vi? Ja, ska vi avsluta med att spela lite musik och dra lite diskussion i chatten en stund innan vi avslutar streamen? Det kan vara trevligt.
Så vad tycker du, hur tyckte du själv det gick då? Jo, jag gillar boosten som de försökte använda på Overpass några gånger, men det var ju synd att de inte gick där just då på den var ju riktad mot toalett om inte jag minns fel. Så hade de använt den boosten och de hade kommit på toaletten då, terroristerna, så hade det ju varit guld värd. Men ja, de gick ju B varenda gång de gjorde den boosten, så det var lite synd. Ja, jag hade jättegärna sett den där försöket till en wallbang nere på Overpass landa. Den hade varit så snygg. Så att det har varit jättetrevligt att få komma till den här matchen, och jag vill även tacka Grilliska skolan för att ge mig den här möjligheten. Jag vill även tacka Logitech som har bidragit med priser, och även medlemmar för samarbetet. Och jag vill tacka Tryout Loud för att han frågar mig om jag vill hjälpa till med casting, och jag vill också tacka Grilliska för att de också accepterade mig där som en caster just nu. Och så vill jag tacka Theo då för att hjälpa till med att kasta den här matchen. Det har varit jättetrevligt och det har varit en upplevelse, och jag hoppas att vi får göra det fler gånger. Och jag hoppas att ni i streamen återkommer då och tittar, är med, har det trevligt. Och framtiden kanske blir lite giveaways, vi får se, återkommer med det. Glöm inte att followa både mig och Theo, och även likea Grilliska på Facebook. Och på Twitter. Så hörs vi nästa gång. Och här kommer lite mer musik helt enkelt. Microphone muted. Sound muted.
Cool.